Nästan alla röstar i riksdagsvalet, men hälften struntar i EU. Hur hänger det ihop när så mycket bestäms i Bryssel och inte i Stockholm? Som det här, att det kostar lika mycket att surfa på resa som hemma. Förr var det jättedyrt att använda mobilen utomlands. Att du kan streama film och musik när du reser i olika EU-länder. Att det blivit lättare att resa mellan olika länder. Bättre konsumentskydd när du handlar inom EU. Att det ska bli förbjudet för affärerna att förstöra osålda kläder. EU har också bestämt att alla mobiler ska få samma uttag, USB-C, så att vi slipper ha så många laddare. Och att djuren ska få det bättre på gårdarna. Och att det finns ursprungsmärkning på kött. Att det ska bli svårare att luras med greenwashing. Att det finns energimärkning på kylskåp och tvättmaskiner. Och att fossildrivna bilar ska fasas ut till 2035. Att korken plötsligt sitter fast i flaskan och engångsmuggarna ska bort. Allt det här bestäms av EU och mycket, mycket mer. Du kan vara med och påverka vad EU bestämmer. Rösta 9 juni.